Tjena och välkomna till en ny video. I den här videon, jag vet inte ljuset där här i och för sig, men jag hoppas ni hör mig, jag sänker lite mer till och med. Vänta, ni ser vad vi ska göra. Vi sänker det här lite kanske så att... Ja, det är inte det viktigaste att ni hör härifrån, utan det är att ni hör mig och vi kommer gå igenom allt det här sen. Så att, ja. Fifa 23 Foot News. Nu om 40 sekunder ska den här trailern börja. Efter trailern, då kommer vi gå in på pitch notes. Här ser ni lite grejer, pitch notes dit, där vi kan öppna den här tills dess. Ska vi se om den här kommer funka. Kan vara en av första gången någonsin det inte är fullt för error, ja. Ja, det var bra. Jag vill inte få något spoilat från Twitter också, så därför har jag inte... Därför har jag min mobil här och kolla på det. Nu kör vi om. Hello everyone, we're here with our ultimate team producers to give a special presentation on what's new to FUT in FIFA 23. All right, over to you team. Thanks, Derek. We are here with Richard and Aslan from the development team to talk about everything new in Ultimate Team. So Aslan, let's start with you. What are you most excited about in FIFA Ultimate Team this year? You know, there's no question, it has to be FUT moments. It's our brand new mode. It's going to give players a new way to play, a new way to earn rewards, and it's totally different from anything we've done before. It's going to be single player, fast and fun, bite-sized scenarios with a ton of variety and unique challenges. Bite-sized, so that means that we can play certain scenarios within a match, like the 75th minute? You got it. So it's going to be short gameplay sessions. It can be scoring a free kick. It could be completing a comeback when you're 2-0 down with only 10 minutes to go. But we'll also have crazier ones, you know, things like scoring a goal with your keeper without completing a single pass, without losing possession. We can do all kinds of fun stuff that is just really different from other modes. Does that mean that we can recreate matches and scenarios that we've seen in real life over the weekend? You know, we're going to have a mix, right? So some moments will be inspired by real life, recreating that banger from the weekend, that goal from Son with a finesse shot from outside the box. But we'll also have more unique and creative ones that really just are very distinct and different from how you play in other modes in FUT. So there's going to be a lot of variety and a lot of fun ways to play in moments. Now, what exactly do you get when you complete a moment? Yeah, so when you're completing moments, I think the most important thing is that you get to set your own difficulty level. So based off your difficulty level, we're going to give you stars as a reward. So stars are a brand new reward type to Ultimate Team this year. So you're going to be able to redeem them in the Moments Reward Gallery. You're going to always have new rewards for you to be looking out for and exchanging your stars for. But your stars will never go away. So it's up to you if you want to spend them as you earn them or if you want to save them up for something special. So is it a system that comes in seasons for moments? Yeah, so there's going to be a mix of content. We're going to have a lot that's going to be available right from launch. And then we're also going to have some seasonal content that's going to come and go. Some might be up for a few days. Some might be up for a month. Now, this is really interesting because some people might come home, play FIFA, but they don't have enough time to play a full match. So this is like, yeah, like you said, bite-sized. Yeah, I think that's one of my favorite parts about it is that if I have a few minutes free, now I can jump into Ultimate Team and I can make progress. I can practice my free kicks, I can practice dribbling, or I can just try out a scenario and see how that goes. So what I'm really excited about are the new changes I've been hearing to chemistry. Can you tell me more about that? Yeah, I think this is one of the biggest changes we've ever made. In 23, we're totally overhauling chemistry and you'll have more variety than ever in how you build your squad. So we focused on making it more authentic with how we're doing positioning, more intuitive with how your players are going to link on the pitch, and really just enabling a lot more experimentation and variety when it comes to building your squad. Now, one thing I noticed about this screen is that there are no chem lines. Yeah, that's right. So positional links are gone. Players can now link across the entire pitch. Your left back and your right back are linked, your goalkeeper and your striker. If we look at Andy Robertson and Trent Alexander-Arnold, for example, this is an iconic duo, a real threat in the Premier League. In 23, they can now build chemistry towards each other. And the same thing works when you're building hybrid squads. You'll be able to link up your striker, let's say Mbappe,
with your defenders from PSG or France or Ligue 1. So there's a lot more options now when it comes to building interesting squads with more variety instead of having to rely on neighboring links and green links. So I'm noticing that every player has 3 diamonds on them. Does that represent the chemistry? Yeah, so players can now have between 0 and 3 chemistry, 0 being the minimum and 3 being the maximum. So what they also see on this screen is the left panel. Does that help you figure out how much chem you're getting for each player? Yeah, so this will be your reference point for how you build chemistry. Each nation, each club, each league in your squad will be represented in this left panel, and you'll build chemistry towards the thresholds for each of these. As you add players, you'll start working towards these thresholds and unlock chemistry for that nation, league, or club. So are there any changes to positioning? The first big change is that most players will have a secondary position. And the secondary position is based off of where they play in the real world. So let's take João Cancelo, for example. Sometimes he plays at left back for Man City, and then other weekends he plays at right back. So you'll have a secondary position? So I think that's the perfect example. For the first time, you can now position change from the left side to the right side of the pitch, or vice versa. That means Cancelo could switch from being a right back to being a left back in your squad. And it's also a really cool way that we can differentiate unique players. So Cancelo, based on what he does in real life for City, you can now reflect that in-game as well. So can players have more than one alternate position? Yeah, so players can have up to 3 secondary positions, and most will have at least 1. If a player is at a position, they will always have 0 chemistry. And at 0 chemistry, there are no more negative attributes. They're still going to play at least as good as their base stats. So already you've got a lot more options for trying out players without having to rework your entire squad. So now let's talk about icons and heroes. How do they help with the chemistry of the team? So icons and heroes always give a unique benefit to your team, and that's not changing with 23. Icons and heroes, as long as they're in the right position, will always be at full chemistry. On top of that, icons will count as 2 players towards their nation, and heroes will count as 2 players towards their league. If you play an icon or hero out of position, they're going to be at 0 chemistry. Now remember, at 0 chem, players won't have negative attributes, so they're always going to play at least as good as their base stats. So you can try out icons and heroes out of position if you just want to see what they play like in that squad. So everybody's been talking about crossplay, and I want to know, how is that going to affect FIFA Ultimate Team? So what that means for us is that we're adding crossplay to all of our 1 versus 1 modes. So if you're playing on the same generation of consoles as someone, you're going to be able to match up with them. So that means our PlayStation and our Xbox users are finally going to get to battle head-to-head. What that also means is that we're introducing crossplay to our friendlies modes as well. So if you have friends and you want a bit of a friendly competition from platform to platform, you're going to be able to do that now. And what does that mean for the transfer market? We have 1 global transfer market for most players. So if you're a FUT trader, you should pay attention to this because it means there's going to be more content for you to play with and more people who are going to be competing on the transfer market as well. So in terms of draft, FUT champions, and rivals, will that be crossplay as well? Yeah, absolutely. So all of our 1 versus 1 head-to-head modes are going to be crossplay. On top of that, we're also adding global leaderboards. So for the first time in Rivals, you're going to look at the Elite Division and see players from other platforms to compete for that #1 spot. But you can also toggle it to only look at your platform leaderboard as well. So I'll be honest, one thing I love doing is spending time customizing my stadium. Is there anything new when it comes to that? Yeah, we're making upgrades across the board, Shu. So your stadium's going to have a new roof for tier 1, 2, and 3. We've got new animated pitch trophies that look awesome. We've got new animated tifos as well. So how you can customize and show off your stadium is going to look so much better in FIFA 23. So it's a World Cup year. Is there anything coming for FUT? We are going to have the World Cup in FUT this year, but I can't really say anything else, so stay tuned. Well, I mean, hey, you can't get everything you want, but we did get a lot of great new details on FIFA Ultimate Team in FIFA 23. We heard about the brand new mode, FUT Moments, a brand new chemistry system that's going to redefine the way we play Ultimate Team, crossplay functionality, and of course, visual customization that is going to make your stadium look incredible. Aslan, Richard, it's been a pleasure, and I'm looking forward to FIFA 23. And back to you, Derek. Cheers, everyone. Stuart and I will make sure we provide the perfect chemistry off the pitch all season long. Okej, då hade ni det och alltså nu ska jag bara kolla att allting ser bra ut här så att jag inte missar när jag snackar. Bra, då hade ni det där och alltså det ser ju nice ut såklart. Vi kan stänga igen så vi inte ser något. Men att alltså
det var ju två stora saker egentligen. Det var foot moments och det var kemigrejen. Och sen lite pack opening, alltså lite pack animation, lite sånt som vi kan kolla på också lite mer sen. Men vi börjar här. Jag kommer läsa det här lite tyst för mig själv. Så får ni hänga med om ni liksom själv vill läsa det. Annars kommer jag ju såklart... vad heter det? Alltså stanna när jag säger någonting om det. Det här är nice. Det här med foot moments, det är nice. Jag gillar det som fan ändå. Beroende på vad de gör med det, som alltid. Men det är nice. Eftersom att de... Alltså det är liksom... Det är korta sekvenser. Så kan man inte köra det i en match, man kan gå in som de sa där i trailern. Köra från 75 minuter någonting. Få liksom klara av någonting. Göra ett frisparksmål, klara av någonting. Göra något annat, klara av någonting. Alltså det är liksom, man tjänar lite på varje liten grej man gör. Och sen samma är att, och rewards. För att då får man sådana här typ stores eller vad fan de är. Vad heter de? Currency? Ja, food stars. Som man kan byta in mot items, vilket jag antar är alla typer av items, vad det nu kan vara. Men hoppas också det är spelare. Att det är liksom kort och sånt. Hoppas inte bara det är massa jävla stadium teams och kits och klubbmärken i och för sig nice. Men sånt är skit i det här sammanhanget. Utan jag vill ha spelare och kort och olika sådana grejer vill man ha. Och packs. Vilket ändå är nice ju. Speciellt om det är spelare de menar. What's up on the attitude following? Deliver new mode. Ja men exakt. Att det är massa, att de vill åstadkomma massa olika grejer. Unique challenges. Som också vill bli uppdaterade under hela spelet. Vilket är nice. Skill training to recreating real world football match highlights. Real football match highlights. Menar du bara så att de typ kan ta någon match IRL och liksom göra att man ska recreata det i spelet för att få... Är det så? Jävlar vad nice det hade varit. Det hade varit nice, det hade varit kul. Provide a shorter match experience than... Ja men exakt. Or offer unique gameplay for all skill levels. Ja just det, ja det är nice också att all skills, att unik gameplay, att beroende på vilken skill level man är i så liksom kan man, ja du fattar, så möter man och kan man ställa in olika typ, vilket är nice. Create a progression and reward system that gives players more control and choice. Det är nice, jag undrar vad det här är för något. Chapters. You will start each moment by selecting a story. Each story will be based on seasonal themes, foot campaigns or real events from football. Nice. In this example, we'll enter the rise of Mbappe. Okay. Nice. Some stories will be limited time limited and will... Ja. Jag ser ju inte riktigt vad det är menas, men det här är informkort och kort och pack så här bild. Alltså det här är ju nice, men jag undrar ju characters, early career progress. Här verkar det att man kan få 8 stycken stars och bonus på 8. Men jag vet inte om det är samma, jag vet inte om de här räknas för samma saker som det är 16 och 16 här och moments completed. Alltså här får man en per moment, här får man 2 per moment och alltså så typ. Men då måste man också ha gjort, vänta, unlock the shopper. Earn more than. Ja, man måste få 3 stycken för att unlocka det här och 15 för att få det här. Ja men okej, ja. Each story is made up of chapters, themed group of play that contain the
moments themselves. Will always start with at least one chapter unlocked. Ja men exakt, den här första då. The story while others may be locked requirements collect for food stars from the unlocked chapters in that story to be done. Ja men ja exakt ja. Here in Rise of a Map early career starts unlocked, so we'll make progress here first before. Ja men exakt ja. Här ser vi bilder. Jag ska kolla vidare den här bilden. Let's begin with core gameplay fundamentals every football needs to know. Jaha. Här kan vi till exempel se vad det här är för något. Okej. Challenge, complete a tackle, pass the ball one time, score a goal. Vad får man för reward? Så det är ju intressant. Within 90 minuter. Sen det var AI rating, AI chemistry, formation, balance. Allt det där, ja. Get the ball back from the opponent. Jaha. Vad får man för group bonus 4? Får man alltså en bonus för hela gruppen? Okej. Och sen gissar jag att det är 2 stycken man får för den här då. Eftersom att det är två. Gissar jag. Sen vet jag inte vad det var för bild här då. Det är samma bild. För det var samma bild. Moments or in the individual scenarios you will be playing. Here's how they work, okay? Complete the rainbow flick. Jag gissar att man får en star för det här och en för att score a goal. Då. Jag tror att det står en och en. Så vet jag inte vad tiden gör. Är det att man får max den här tiden på sig? Eller? Jag vet inte. Moments have 1 to 3 challenges that you need to acquire to perform to complete the moment and earn the associate food stars. Jaha, så då får, ja men exakt 3 stycken för att få de här 2. Ja. Så vet jag inte varför, ja. They all have starting point such as the free kick, throw in or the middle of the attack and defending, so which will define your attention challenge. Okay, ja. Select reward level. Ja. Och den reward level var reward level. Moments of at least one reward level with some having maximum free, which will offer 1 to 3 stars. Jaha, det är kanske svårare på den här nivån, eller? Okay, start by the low through and work your way earning foot star each reward level you complete, or you can try your hand at the highest reward level to try and earn all unearned. Jaha, så om man tar den här först, då får man den. Level 2, då får man 2 stycken. Eller, om det finns 2 level, där level 1 är 1, level 2 är 2. Då kan man ta level 2 direkt och få alla 3. Om jag fattar det rätt. Different reward level can change elements such as squad requirements, time to complete or CPU AI difficulty as you decrease your level. Okej, ja men det låter ju rimligt på alla sätt, gör det ju. You'll have to complete all challenges within the completion time or you'll have to try again. Ja. Vet inte riktigt vad det här innebär i det här fallet, men det får vi väl se. You can replay an unlocked moment at any time. However, you can only earn the such. Jaha, så man kan bara köra den igen fast man har klarat det. Varför man nu skulle vilja göra det, men jag vet inte. Eller om det nu är att liksom score goal in a free kick, då kan man liksom träda på frisparkar i en match på det sättet. Skulle vara nice om det nu är så, men jag menar att, men jag vet inte. Completing all moment and all rewards in a chapter will provide you with bonus foot stars. Okej, då var det antagligen det man ser här. Bonus 8. Man kan få 8, men så kan man få 8 till om man hela vill, verkar det som. Men ja. Let's try victory in the early career chapter. To complete this moment, you'll enter the match with 2 minutes remaining and attack. So you need to score a goal with some to tie the match, while also returning that
the other team doesn't score to earn the foot star. Okej, vi får väl se vad. Vi kan göra så här. Aha. Jag har ju tagit en match, det har jag gjort. Så jag vet inte varför den. Vad är det här för klocka som är här? Vad var det för klocka? Vad är det här för klocka? Liksom undrar jag. För tie the match kommer ju inte upp ändå, vilket är konstigt med det. Sen kan vi även pausa här och låta den, eller om vi bara. Jag gillar, nu kan jag inte visa det, men den här, alltså för texten kommer upp, men scoreboard-grejen, att de har ändrat det är lite kul. Att de har uppdaterat det och sen får man kortet eller sådär. Ja, det är nice. There are lots of moments to try. This moment has no squad requirements and relies on some fancy footwork. Complete a rainbow flick and score a goal in a single sequence. Jaha. Ja, vi kollar här va, med en liten skärm så blir det bättre. Jaha. Okej, ja men ja. Ja, och sen här är det some on mastering training scenario. Gain possession with a tackle, pass the ball only once and then score a goal. Jaha. Ska vi se vad det här är för något då? Här måste vi väl ta bollen antar jag då. Dålig kvalle på skiten. Bra. Okej. Åh herre vad dålig kvalle det var på den där bilden. Och sen gör vi mål på en touch. Ja men okej. Many moments have narrower but no less challenging focus, like scoring a goal and free kick. Ja. Här vill jag se. För det här free kick grejen, det har vi sett innan också hur de fungerar, men vi har inte fattat. Det får vi väl se, men outside foot curled expected goal. Alltså hur man gör frisparkar och så, det får vi ta någon annan gång, men det blir intressant att se för att jag har inte riktigt fattat, jag har ju försökt kolla på det, men de har ju ändrat frisparkarna så att den här runda grejen här som jag tyckte var bra. Jag tyckte de frispark och straffgrejerna var bra, men nu har de ändrat det. Ska vi se här då. Ja men okej. If you didn't complete a moment at first time, don't worry, you can quickly reset the moment at any time and get right back to try and complete. Ja men det här är ju nice att man, ja det är nice. Foot stars and rewards. Ja. Progressing in foot moments earns you foot stars and new currency that can be exchanged in the moment stars gallery for rewards. Foot stars do not expire and you will be able to use them across sessions. Ja men det är ju nice att de är kvar hela tiden. There are two ways to earn. Completing moments. Increasing the reward level will reward you with more foot stars. Ja. You can earn the foot stars for a reward level only, but you are free to continue replaying the moment if it's still available. Ja, det läste vi förut. Completing all moments under associated reward levels within a chapter will earn a group a bonus number of foot stars. Ja men nice. Ja. Har vi också läst förut. At the end of every moment you will see which challenges you have completed and if you were successful how many foot stars you earned. Ja men ska vi se här då. Balance är det hur många man har. Eller, ja men progress en och sen ja. Ja men exakt, det var bara att göra ett mål och då får man en och sen en. Ja. Footstar gallery. Now that we've completed several moments and have some footstars read into the footstar gallery, here you find a variety of reward available for year round, as well as some rewards only available for limited time. Ja men det är ändå nice att det kommer säkert uppdateras. Vi gör olika promos och sånt där. Det är ändå nice. Some moments may occur that you use specific players that can learn up to participate in the moment. From time to time we'll offer these players as loans in futsal for 0 foot stars to help you meet the squad. Det här är ju nice att man får att det är nice ändå. Det är liksom ja det är nice.
Ja men här får man ju inte säga. Nytt pack 24, 32, 64, 24. Men det... I'm extremely... In just a few minutes you can earn progress towards improving your club by some unique nature. Ja men liksom, ja men det här ser ändå nice ut och det är kul. Det är den stora grejen på fattan. Och sen kemigrejen då. Men kemigrejen kommer vi in på nu då. Det är... Alltså, den här kemigrejen är... Kommer vi nog också... Alltså hur mycket jag än förklarar det nu så förstår inte jag det helt 100 och vi kommer förstå det. Jag tror det här är en sån här grej. Det kommer vi förstå ganska enkelt när vi börjar köra spelet någon vecka in. Jag tror det kommer klarna ganska mycket. Men det är något som kan vara svårt att förstå i början. First brings a complete overall to the chemistry system, making it easier than ever to build your dream squad. In changing the chemistry, we want to defeat some key goals. Om det är något att man kan... Att de vill liksom att man ska kunna köra några spelare som man vill, mer fritt liksom. Det här fattar inte jag riktigt vad alltså jag fattar inte riktigt vad de menar med det. Ja, det här är ju jättenice bara. Det här är ju nice att de tänker så här, för det alltså nu har de tagit bort det att om man inte är på rätt position då får man 0 kemi, men 0 kemi betyder inget negativt på något sätt för att man kommer ändå ha samma attribut som man har på kortet. Det som dock är intressant, det är hur kemistilar kommer funka på det här. Men det får vi se, helt enkelt. Det här förstår inte jag. Before we dig into the new system, there are some key changes that impact the system as a whole. We've completely removed the negative impact attributes caused by low scams, so players will always be at least the items. Det här är jättenice, som sagt. We have removed overall squad chemistry, so you will only need to focus on building the maximum chemistry for each individual player. Det är nice. Men det här är riktigt nice. För att man i princip kan köra med vilka spelare man vill. Eftersom de kör som de ändå har kört. Om du fattar vad jag menar. För det, alltså, nu kanske de får plus där. Men kollar man på... Ja, jag gillar det här va. Portions and links have been removed as your players can now link and impact transfer of players in the starting 11 regardless of position in the pitch. Det här är lite intressant. Det här var nice. Eftersom att alltså det är det här med nu det här med loyalty glitch och loyalty grejer när det gäller det precis tonades väl ner och blev mindre nu de senare åren. Det var väl där 17, 18, 19 kanske som det var mest problem. Men det är skönt att vi kan släppa det här med loyalty. Positioning så blir removed. Det här är också intressant eftersom att jag tänker att det kan säkert vara nice när jag gör det, men jag tänker ju direkt att
det här kan liksom bli på något sätt negativt. Att, är det verkligen rätt att mina anfallare ska få sämre kemi på grund av min ytterback till exempel? Känns det, jag vet inte, det beror på hur det här kommer funka. Men liksom det känns lite beroende på hur de gör det. Eller så vill de verkligen som de säger bara göra det enklare. Och där är det bara till positivt. Att annars måste man länka båda strikerna med varandra. Men kör de i PL och är från England och den andra är från Bundesliga och är från Tyskland, länkar de inte någonting. Men här, om vi har en högerback som är från England och i PL då, så kommer min PL-striker ändå få bra och hem. Om du förstår mig där. Är det något sånt? Alltså tänker de inte det negativt på något sätt? Fattar ni vad jag menar? Då kan det vara bra. Men ja. Okej, building chemistry. We focus on increasing the chemistry of individual players. Each player will be able to gain up to 3 chemistry points, allowing the individual player to score 0 till 3. There are 3 primary factors that go into determining chemistry score for player. Oh, okay. Preferred position. A player in your starting will only be able to gain chemistry and rise their score above 0 when they are playing in their preferred position. Det här tycker jag är dåligt om jag ska vänta. Jag tycker faktiskt att okej, det är bra att de inte blir sämre om man... Vänta, vad sa det? You will still be able to adjust a player's preferred position. Jag hoppas att de inte har tagit bort positionsändrar helt. Som det har varit liksom. Jag vet det här med preferred position och andra och sådär. Men jag hoppas att det inte... Alltså, för a player in the starting level will also contribute to the chemistry towards chemistry thresholds for squad when you are playing in the preferred. Also contribute to chemistry for the squad. Jaha, okej. Jag hoppas, det är just det att jag hoppas inte att det här kommer... Jag hoppas att de inte har tagit bort alla positionsändringskort. Vilket jag hörde leaks på. För har de gjort det kommer det ju göra att man inte kan ändra position. Alltså då är det bara Mbappé till exempel. Striker och vänsterytter säger vi bara för att så. Eller Ronaldo striker och vänsterytter vet till exempel. Säger vi. Och då kan inte han köra någonstans. Då kan inte han köra högerytter om man vill. Då kan han inte köra cam om man vill. Då kan inte... Alltså du förstår vad det är. Och det är jag lite mer negativ till. Sen får han ju för sig ingen sämre kemi om man kör fel. Vilket är positivt i så fall. Men ja, vi får se hur de gör med det här. Det beror på då. Chemistry thresholds. A player will add 1 increasement to the club, country, region and league chemistry thresholds. As you add the players that match either the club, country, region or leagues of their player of other players in something, you will hit chemistry thresholds that trigger the additions of chemistry points to the associated players. Så om man har någon spelare som är från samma klubb, land eller liga, då kommer man liksom alltså då kommer det liksom gå upp på den här chemistry points on the assistant players när det går upp på League. Det här, jag har svårt att fatta de här grejerna. Depending on how many players in Stockholm share the same, you could gain up to 3 chemistry points. Jag har ju... Det där är svårt för mig att fatta. Jag riktigt förstår inte, men ja. Note, chemistry thresholds are the English. So we will go into more detail on this in a minute, including with some explains to help ease any confusion. Ja, jag hoppas det. Aha, här kommer bilder. Manager bonus. Your manager will contribute to 1 chemistry to all players instead that share either country or league of the manager. Aha. Some items like I consider may break aspects on
of the above rules a little bit. You can check the details on those items later in this article. Nice. So let's break down and take a look at explain how we build chemistry with Trent Alexander and Ed Robertson. To start, we are look at how we build chemistry just using the club chemistry. First, in order for Trent or to contribute to growing the team's chemistry, we need to ensure that we have him playing in the preferred position. Ja, men exakt. Ja, okej, ja. Know that he is in the starting it's more contributing. It's contributed one agree towards the club chemistry threshold by playing for Liverpool as shown in the en, okej. Så har han då en kemi, okej. The first club chemistry. Jaha, så det här är då en, eftersom det är de räknar med Robertson här då. Okej, ja. Sec below 2, aha. Vad fan är? Jaha, då är det en kemi, eller? Ja, en kemi. Om det är 2. Okej. Because we've crossed the first chemistry. One chemistry. Okej, eftersom det är 2 spelare, okej. On the bottom left of the item you can see that both players have gained as shown by the as each player gain chemistry, those blue diamonds will fill up to maximum 3. One for each chemistry point. Jaha, ja. Each other's chemistry divides playing on the opposite side of it. This is because to impact no matter where you place. Ja, jag vet inte exakt, men okej, ja. If we were to continue to more players that 3 more players to play for live, we would hit the next club and it's all play. Så, eller det här är i och för sig bara en, och det kan man väl få på andra sätt. Så om hela laget i Liverpool, då har alla 3 i chem redan. Om hur många 6 spelare då men det kan man få på andra sätt, verkar det som, eller? Menar du då att om alla om man har ett helt PL-lag, då har alla 3 i chem, full i chem? Okej, bra i så fall. Om det nu är så. Jaha. Ja, men här är ju här, ja. Ja, men exakt. Nu om vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11. 10. 11. Jaha, okej, så en spelare kan vara helt random. Det var ju bra. Så att 2 från lag för en. 5 från ett lag för 2 och 10 från ett lag blir det väl. Ja, 10 från ett lag för 3. 3 för en, 6 för 2 och 10 för 3 för både liga och land. Så då kan man alltså bygga.
Ja, men då fattar jag väl ungefär vad de menar hittills i alla fall. Aha. Ja, exakt, ja. Ja, men exakt, we could add. Ja, okej, ja. Vänta, står det to grow the chemistry for Trent. Alltså får han då en till. Så att man får alltså, om man kollar på den här bilden igen, en här, får man även en här. Alltså 2 till engelsmän. Då kommer Trent ta 2. Rimligt. Bra. Alltså det var seriöst rimligt med det. Choosing to play with players not at maximum will still mean you get to play with full attribute value of that. Ja men exakt, ja men det var ju samma sak som det här med noll chemistry i fel position. The chemistry values being presented are not fit. We were looking at player for... Jaha. De menar alltså... Ja, de här kan man ju såklart minska, vad vill det? Men jag tycker... Eller till 2 då kanske. Jag vet inte. Men jag tycker inte de ska göra dem att man behöver något mer. För det känns ganska... Alltså, det känns ganska bra om jag ska inte, eller? Maybe streamline how positions impact of the position players. As we covered the players will... Jag tycker det här... Vad jag tycker om det här... Tveksamt. Jävlar vad konstigt det såg ut här. Vänta, det är en... One on the... Ja men exakt, ja. Ja men varför det? För exempel... Det här var för jävla dåligt. Det här var skit.
Det räcker väl för fan om han är då... Jag menar, det här har de ju gjort sämre för fan. För så här var det inte innan. Innan var det ju för fan bara att han spelaren fick det sämre. Men inte andra för helvete. Det här var skit. Vad är det här? Allt är det bassplayer. Bassplayer searches pro. Ja men det, ja exakt då. Alltså det som är nice är ju det här att man kan... Men det här är på... Ja, okej, visst. Ja, men det köper jag. Det är väl bra så. Det enda dåliga är det här. Att det här är skit. Det här är så dåligt. Det här är så dåligt. Det här är så jävla dåligt. Det är så dåligt det här. Att det kommer påverka. Det är så dåligt. Det är så öppet så ja men det är väl bra. Preferred position will also have an authentic alternative position and change to all players with these positions. This will contribute towards one of the three possible alternative positions. It is important to note that this one applies to the original preferred position for the player. It's important. Vänta, va? This will contribute towards one of the three possible certain preferred. Va? Certain preferred. Jaha. Mhm. That this only applies to the original preferred position of the player. Jaha, så det här är bara att de här positionerna, eftersom de här är så jävla samma, då kommer de liksom ja. Jag vet inte om ni fattar. Jag fattar det jätteenkelt. Alltså, är någon en högerback kommer man alltid ha höger ytterback som en alternativ position till exempel, och så vidare. Ni ser här. Alternative position live campaigns, det är intressant. Could be given new preferred position or alternative for more squad building opportunities in the future. Make sure to check out item in game to concept squad. Det är nice. Jag hoppas också, vet du vad jag hoppas att de gör med det här? Med Team of the Weeks. Om någon spelare som inte har kört i den positionen annars kör i någon annan position och är jättebra och får en Team of the Week på den här. Hoppas att den positionen den körde på IRL. Säg att Saka kör på striker i en match och gör hattrick. Att han får striker som en alternativ position på sitt informkort. Ja, ni fattar vad jag menar. Changing position into single consumer. Using this computer, you can change your place. If you change it. Ja, men det är nice, va? Hur fan kan man ha left? Hur fan kan man ha vänsterback om man är striker? Vad fan är det? Jaha. Det här tycker jag faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, tycker jag det här är konstigt i så fall.
För att vänsterback och vänsterytterback är ju för fan typ samma sak i så fall. Det är liksom alla ytterpositioner bara för att då är det ju som att om man har tre om man är höger mitt säger vi. Då kan man då kan man ha höger mitt, höger ytter, höger forward. Men kan man inte ha något annat för då kostar det att ha. Det var ju inte lätt idiotsak om jag ska veta. Det här var konstigt. Vad är det här? Jaha, då ska man välja det. Okej. Vänta, vad fan. Aha. Och sen kommer. Ja, men exakt då. Changes to formations. Ja, there are some changes we made to put formations. We found that we had very few right forwards and left forwards players, and we only had 2 formations that featured this. So we have removed. Aha. In addition, we move. In addition to we moved forward to use center forward. Det här är idioti. Vet du varför det här är idioti? Eftersom att centerforward kunde man aldrig ha på right forward, left forward, right forward kunde man ta till höger ytter, vänster ytter och höger mitt, vänster mitt. Aldrig centrala positioner. Det här är en central position. Va? Alltså det är ju positivt på det sättet eftersom man vill köra sådana på centrala positioner kanske. Men jag tycker det här är konstigt. Det här är bara idioti eftersom hur de har gjort det innan. Previewing swaps. With only we wanted to ensure that the squad screen where you will be making all those decisions about what players can put in the script makes it easier to understand the players. Jaha. With the new chemistry panel, you will able to preview the impacts of. Aha. Jaha, minus där, plus där, plus där. Plus 5 här, aha, total chem. Vad fan är total chemistry då, om de har tagit bort? Vad spelar det för roll? Vad är det? Ja, exakt då. If you're hitting a new chemistry threshold or dropping below one, you'll see that. Jaha, lite kort, okej, ja. Changes are also indicated on the players themselves. Whenever you are making a change that would impact any player who shares a country. Jaha, okej, ja men visst då. Building och så här. Will. Ja men exakt, ja. Ja, man kommer fatta exakt, ja. Kemistilar, här har vi så. Where's the new? Remove the loyalty bonuses som bra. First donor certis. Aha, first här.
Ja men det är exakt. Ja, bra. Kemistilar då. Kemistilar will be... Will still have... Booster. Boost your alright. When a player is at one train, they will get small boost, medium boost and full boost. Okej. Det köper jag också. Jag tycker att... Men vad får man för 0 då? We are still turning us... Jag vill veta vad man får för 0. Har man en spelare, vad hjälper? Ja, det hade jag velat veta. Om man har en spelare som är out of position. Eller något sånt. Eller... Ja, men det här är ju bra. Ja. Ja, men det här är ju nice att det är 2 stycken av 3. Ja, men exakt, ja. Vänta, vad fan sa de här? Kommer... Ja, just det, för att det inte finns någon liga där, men... Ja, men det... Ja, okej, visst, det köper jag. The new chemistry system... we will still continue offering you... with minimum, exact or max... there are 2 ways we will better asking... total chemistry of players combined to maximum 43 chemistry points by player, 0 free. Okay. For example, an specific... Alltså det här kommer nog också klarna, men det, ja. There are also the change to objective which chemistry requires. An objective might ask for more like a maximum of 3 Brazilian player and the team chemistry of exact. Ja men visst. Ja, men det köper jag. Här har vi det här med co-op. Vi kan bara, ja. The chemistry requirement, aha. Där är det. Free for all, aha. 1v2 och 2v1. Jaha. Co-op only. Ja men solo only. Nej, ja men exakt. Ja men det med crossplay. Det med crossplay har vi tagit in, eller har vi liksom, och transfermarket kommer också vara crossplay, det är en viktig sak. Som det står i previous share between platform, for we expanded the share transfer market to combine alla de här. PC och Nintendo Switch will continue to have own transfer market. Varför vet inte, men så kommer det i alla fall vara. Det här är nice. Leaderboards skiter vi. Vad är det här för något? Foot Stadium. Color master. Aha. Ja men färger, ja men det var väl nice då. Och sånt. Ja men det här.
To rename outside of the to rename your no. Vad skönt. We've made it. To rename your club outside of the current objectives is this will appear as a new option under you will have the ability to rename your class as many times as you like. Alltså det här är så hur de inte har gjort det här innan, jag förstår inte. Men det är nice. Vi har också the ability to delete. Vad fan är det här för något? Vi har also removed the option to delete your club after finding that most players don't use this option. Vadå? Jag mest random jag sett. Vad är det här? Now tomorrow about the incoming months. The FIFA will have deep interest in some new and exciting ways and nice. Men World Cup game mode on ice. Warm up. Vad är det här? With fundamental change. Ja men exakt, ja det står bara det här. Vad är det här för något? Jaha, det här är bara deep dive trailern, okej. Det här var nice. Det sista vi kan kolla, vilket vi då kan göra här, bara för att det är enklare. Ska vi kolla var... Det är den här... pack... kanske inte bröst. Och kolla, jag ska kolla... Ja men vad fan. Här eller? Spend them as you earn them, or if you want to save them up. Ja men vi såg någonting med pack animation och så. Här! Okej, det här var bara en non-rare i och för sig, men vi får... Vi får väl se om vi ser någon skillnad på pack animation och sånt sen. Men det här, jag tycker den här screenen ser nice ut med det här. Det kommer säkert vara olika färger där på grund av vilket kort man får. Det kommer säkert bli, ser ut som vatten här och skit. Det här ser nice ut, pack animation. Ja, då får jag bara... Den här videon kommer säkert bli jättelång, för även om jag kommer redigera ner den så kommer jag ha spelat in i mer än en timme. Så det, ja. Men det kommer bli nice. Och ja, jag ser fram emot för jag ser som fan och hoppas ni också gör det. Så får ni gärna skriva under den här videon då. Har ni förbeställt? Och i så fall när kommer ni göra det och allt det där. Det får ni gärna skriva. Men ja, så får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Och så får ni gärna prenumerera på kanalen, följa på Instagram och så syns vi i nästa video. Hejdå!